trycker du med den. Så styr du med bakfoten. Trycker ifrån hälen så, inte hela tiden, du bara pumpar typ. Fan, det funkar ju skit, jag ska ju fan nästan helt jävla fel hållet. Kul är när man börjar komma på det, det är helt jävla otroligt roligt. Ja. Fan, det här är inte kul. Jävla tappar. Ja. Jävla tappar. Titta, de gör trassel. Vi ser något annat träck. Om ni ser ovanför husen där borta, då är det en trång där borta. Det är fint. Det är lite kärringar än att vi vågar inte riktigt åka när det är tromber och sånt ute. Var det bra, Daniel? Ja. Ja, han packar upp jävligt fort. Det är fint det. Ja, det är lite bra, men så är det ut. Ja, tromber är ju inte så kul. Tromben är ju där borta. Jag vill se vart det är på väg. Jag har ju våtdräkt på. Jag kan inte bli så mycket mer blöt än vad jag är. Ja. Båda mina då. Filma tromben ut där. Fan vad fint det är. Så sätter en blick så hon är där. Det var fan inte långt borta. Det var fan inte långt borta. Så jag känner jag att det var bra ut då. Var det det du kom förut? Ja, jag tänkte fan det är mycket senare ute. Ja, jo. Det är typ ett grund där också där borta. Äckliga tång. Jo, jag... Skal. Utbildning. Det är nog tromben. Men det ser blött ut det där som kommer. Det är bra. Det gick bra nu. Oj.
såren eller? Snällt oväder. Vi kanske missar, men fan det är inte gött att få en blixt och det... Bra, det var min bom. Ja, det kan bli det, va?
verkligen ner gallen! Jävlar vad fint! Kom igen! Vi börjar nog packa upp den här. Fan vad liten den är. Kom igen då. Holy fuck! Ser du tromben? Ja, jag har Lina, vad är dina pjux? Okej. Okay. Kolla, jag kommer fan ner rakt mot oss. Haha! Fan vad coolt eller? Det är fint. Det var nog bra att du packade upp. Fy fan Kalle. Holy, den är fan rakt ovanför oss. Damn! Det är coolt att ha lite grejer också. Ja, den är. Herregud eller? Fy fan. Fy fan eller? Det är fräckt att vara trångt precis om man ska gå eller? Fågel igen. Satan. Typ väder bara piss off. Jag tycker de där Rickard. Fan det snurrar där uppe då. Ja. Fan den är snart. Aj fan. Fan vad coolt det roterar eller? Jag trodde det skulle blåsa mer men där är det. Wow! Den är inte, det är en gång på gång där med. Tror du det eller? Ja. Det här är mindre coolt. Visst, men det kommer inte så mycket mer. Wow, ser du? Ser du tromben? Jävlar! Wow! Wow! Vi är fan riktigt tromben! Wow! Wow, vad coolt! Kolla! Herre jävlar eller? Herre jävlar vad coolt! Fy fan vad fräckt eller? Holy shit, den vänder vi! Holy grejerna Kalle! Låt upp den för fan! Wow! Kolla! Okej. Fy fan nu! Kolla! Aj, aj, aj! Aj, som fan! Aj, som fan! Åh, gud! Kolla den som är till taket! Fy fan vad grymt! Kolla vilken film! Aj, som fan! Här ringde vi bara! Aj, aj, aj! Aj, som fan! Jävlar! Jävlar vad coolt! Kolla! Aj, som fan! Aj, aj, aj! Herregud! Så, det var fan! Vad fan var det tog med sig eller? Aj, vad fan! Jag vet inte. Min mage! Aj, shit! Gud!
Jävla tur att vi har fått hjälm! Det är tur inte ökar det här va? Holy fuck! Wow! Det var ju ganska nära. Jävla tur plocka in det! Herre jävla säger jag bara.